Hallå allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på Fotbollssnack. Och idag tänkte jag tippa de olympiska spelen i fotboll då för damerna. Det är ju den som är den häftigaste av de två herrarna, så det är ju tyvärr bara en U23-turnering plus tre äldre spelare då. Medan damerna då spelar med sina bästa lag och har de stora stjärnorna. Och OS har ju varit historiskt sett en väldigt stor turnering och är fortfarande det för damerna. Så det ska bli spännande att se. Om ni ser den här videon precis när den släpps så spelar Sverige bara om en timme mot USA i första gruppspelsmatchen. Jag blir lite tagen på sängen för att gruppspelet i OS då börjar innan invigningen, och det var inte jag riktigt beredd på, men det började innan invigningen då som är på fredag, men då onsdags drar matcherna igång helt enkelt gruppspelet, och det gjorde ja, jag var inte riktigt beredd på det, men jag hoppas få ut den här tippningen innan det ändå, och jag hoppas att det ska vara okej med att titta också. Sedan då lite bakgrundsfakta om grupperna är att det är 12 lag då, uppdelade i tre grupper, så fyra lag per grupp. Där åtta lag då går vidare, så alla grupp 1 och 2 går vidare, och sen två av de tre bästa grupptreorna då. Så det finns väldigt bra förutsättningar att gå vidare ur gruppspelet här, och sen är det ju så då som vanligt kvartsfinal, semifinal och final. Och sedan även en bronsmatch som spelas i OS. Och då tänkte jag tippa de tre grupperna då, och det är ju lite förvirrande, för den första gruppen heter inte grupp A, utan den heter grupp E. Och det är för då OS har bestämt att man ska ta överlappande bokstäver på dam- och herrsidan, så grupp A är grupp A till D är för herrarna då, mellan E till G är damerna då. Så i grupp E hittar vi då värdnationen Japan, men även Kanada, Storbritannien och Chile. Och jag tycker det spännande med den här gruppen är just att vi ska se Storbritannien spela i det här mästerskapet. I alla andra mästerskap ser vi ju de tävla i de egna länderna som England och Wales och så vidare. Så att, det ska bli spännande att se hur det kommer påverka England, som har varit väldigt starka och är ju tack vare Englands prestation i det senaste VM:et som att Storbritannien är med i detta OS-et då, där de slutade på fjärde plats, där vi då Sverige tog bronsmedaljen, så att, det är ju bra minnen därifrån. Så det är ju en tight grupp där det känns som det finns tre tydliga favoriter att gå vidare här. Det är ju då de först tre nämnda då, Japan, Storbritannien och Kanada. Medan Chile då, det är en ganska ny nation på den här, den största scenen inom damfotbollen, har haft en snabb utveckling där och var med i det senaste VM:et och även med i detta OS:et då, så att även om de kanske inte riktigt har nått upp till dem, så är det ändå en lite lurig nation att hålla koll på. Jag kommer tippa så här att jag tror Storbritannien kommer vinna den här gruppen. De har det starkaste laget, de har en liga som har varit på framfart de senaste åren och har många, många bra spelare som spelar på en väldigt hög nivå vecka in och vecka ut. Och jag tror det talar väldigt mycket för Storbritannien, som till mycket byggs av det engelska landslaget som har väldigt många stjärnor. Så att Storbritannien tror jag kommer ta sig vidare av den här gruppen relativt enkelt och sluta etta. Tvåan blir lite svårare där, för att Japan har ju länge varit en stor nation men har lite halkat efter. Kanada har presterat väldigt bra i de senaste OSen, har ju tagit två raka bronsmedaljer i OS, och Kanada ska man också hålla koll på lite på Sinclair då, kaptenen där. Hon har spelat 299 landskamper, så hon kanske når då, eller förhoppningsvis når sin 300 då under detta OS-mästerskap. Nej, så att jag tror att Kanada då med Sinclair tar andra platsen i den här gruppen. En ganska jämn grupp där Japan då slutar trea och Chile då slutar sist. Men det är en jämn grupp som kan sluta lite hur som helst. Men det är så jag har tippat den. Nästa grupp då är grupp F, där vi har Kina, Brasilien, Zambia och Nederländerna. Zambia är ju lite liknande Chile, att de är nya här och chockade ganska många när de kvalade in till det här OS-et. Så de är ju riktiga underdogs i den här gruppen och kommer få det tufft. Men det är samtidigt kul att se en lite ny nation på den här scenen. Och sedan är det lite likt den första gruppen, att
Det är ju tre länder som framförallt slåss om att gå vidare. Där Nederländerna tycker jag ska ses som de stora favoriterna, ett av världens bästa landslag just nu. Och Nederländerna har ju en mängd stjärnor i Midema, Lieke Martens, Van de Donk, Van de Sandén och så vidare. Det är en jättestark trupp de tar med sig till det här OS-et. Och ska bli spännande att se om de verkligen får ut allting som de kan av detta landslaget. Och känns ju som en av favoriterna till att vinna hela turneringen. Och det verkar även som att oddsen ligger åt det hållet. Att det är framförallt då Nederländerna och USA man pratar om som ska vinna den här turneringen. Men vi väntar lite med USA och istället går vi till Brasilien. Så ska bli kul att följa. Med tanke på att det finns lite svensk kopplingar där. Bland annat då så har vi ju att förbundskaptenen för Brasilien är ju Pia Sundhage. Och se då hur hon presterar i detta landslaget. Och hon är ju lite av en OS-specialist. Har ju jättefina resultat med USA och även Sverige. Så det ska bli kul att se hur Pia Sundhage kan prestera med detta då, Brasilien. Och sen finns det ju Marta som i perioder har spelat i damallsvenskan och har utsetts till världens bästa spelare flera gånger. Så att, hon är ju också en spelare man ska ha koll på. Hon är fortfarande med på den här scenen trots att hon är i 35 år. Men om man pratar ålder så finns det ju en som slår alla. Och det är ju Formiga som även hon faktiskt har spelat i damallsvenskan. Men hon är ju hela 43 år gammal och det speciella med henne är att hon då, om hon spelar det här mästerskapet, kommer att ha deltagit i 7 OS. Hon har varit med i varenda en så här långt. Det har ju bara spelat 6 innan detta. Och att hon då kommer att spela i varenda ett så här långt. Det är ju helt otroligt egentligen att kunna delta i så många mästerskap. Och visar ju bara vilken fantastisk spelare är. Att hon har hållit så länge. Att hon var med i landslaget redan i en tidig ålder. Och fortfarande tar en plats då i detta landslag. Och då får tippa klart den här gruppen så tror jag faktiskt att Brasilien tar andra plats. Tredje plats tror jag Kina tar. Kina är ett lite svårt lag. Jag har lite dålig koll på dem. Och de har störts rätt mycket av att det har ju varit väldigt svåra restriktioner i Kina på grund av coronaviruset. Så att det har ju varit svårt för dem att ha en bra uppladdning det senaste året. Och ja, det kan vara lite av en nackdel för dem. Och sist då tror jag Zambia slutar den här gruppen som kanske mest lite förnöjda med att de har kommit så här långt ändå. Att ta sig till ett OS. Och då kommer vi till sista gruppen och det är den vi kommer ha störst koll på där vi hittar då Sverige, USA, Australien och Nya Zeeland. Också en lite tuff grupp att tippa men det finns ju en klar favorit här och det är ju USA tyvärr. Jag hade ju velat säga Sverige men USA som regerande världsmästare så är ju de såklart stora favoriter i den här gruppen. Under tränaren nu Vlatko Andonovski så har de spelat 23 matcher där de har vunnit 22 och bara spelat oavgjort en. Men det speciella med den oavgjorda är ju att det var mot oss, det var mot Sverige som den oavgjorda kom. Och Sverige och USA känns ju som de alltid möter varandra i mästerskap. Så det ska bli spännande att se hur vi kan prestera det här mästerskapet. Och det är ju första matchen som spelas då samma dag som den här videon publiceras. Men det som kan tala lite för Sverige i det här mästerskapet är ju att det aldrig har varit så att en VM-mästare har vunnit det följande OS-et. Att man kommer då från ett mästerskapsår och sen är det ett år senare. Då ska man spela ett OS oftast kanske varit lite att man har tagit ut alla krafter i VM-et sommaren innan och inte riktigt återhämtat sig kanske. Eller det kanske är helt andra grejer som spelar in, vad vet jag. Men det är i alla fall så att det har inte varit så innan att en regerande världsmästare har vunnit OS-et direkt efter. Och det kan ju tala lite för andra länder då. Men samtidigt är det så att det har gått ett år extra för det här OS-et så det kanske inte spelar någon roll alls. USA är ju alltid stora favoriter. De har ju vunnit 4 av 6 mästerskap så här långt. Ska vi se om de kan addera en till då och har vunnit 5 stycken. Så att det är svårt och jag tror att det kommer att bli väldigt svårt att slå dem. Sedan blir det spännande också med Australien som är i ett bra damlandslag och är lite luriga och det är ingen lätt match alls. Vi spelade ju här inför OS-et och match för dem slutade i 0-0. Så att ja, det är en lite klurig grupp och vad jag kunde hitta så har inte Sverige mött Nya Zeeland innan. Ni får gärna rätta mig om jag har fel i kommentaren men jag kunde inte hitta någonting om att Sverige har mött Nya Zeeland innan så att
Nej, det kan ju bli spännande i så fall om det är verkligen den första matchen de möter den nationen. Men för att tippa den här gruppen då så tippar jag USA 1, Sverige 2, Australien 3 och Nya Zeeland då 4. Och då har vi tippat grupperna och det är de 1 och 2 som går vidare. Och så ska jag även tippa då grupptreorna som går vidare. Och där tror jag att det kommer att bli en grupptreor från första gruppen, då Japan. Och sedan då den tredje gruppen i grupp G då, där Australien kommer att gå vidare. Så jag tror att Kina, tyvärr för deras del, då blir den nationen som inte tar sig vidare som en av de två av tre bästa grupptreorna. Sedan då om jag ska tippa någon vinnare till slut så får jag väl ändå gå med USA. Det är lite tråkigt. Men jag tror att det blir USA. Och det kan ju bli en repris på VM-finalen. Mycket av oddsen pekar mot det i alla fall att det blir en repris på VM-finalen. Där då Nederländerna och USA mötte varandra. Där USA tog det längsta strået. Så sedan ska det ju bli väldigt, väldigt spännande att följa hur bra Sverige kan göra det. Vi kommer ju med en silvermedalj och vi slipper ju Tyskland den här gången inte med i mästerskapet. Så att ja, det kanske kan gå hela vägen. Förra gången så slog vi ut USA. Så att det finns bra minnen att ta med sig till den här gruppspelet och sen då eventuellt slutspel. Ni får jättegärna kommentera vad ni tror om Sveriges chanser men även OS i övrigt. Så kommer vi ju uppdatera under mästerskapet hur det går lite grann. Vi ska försöka göra lite video om detta då. Det är ju en väldigt spännande turnering och en kul turnering att följa. Så att tack så mycket för att ni har tittat på den här videon då. Glöm inte att kommentera era tippningar. Glöm inte att prenumerera på kanalen för att aldrig missa en video. Så ses vi i en ny video snart igen. Hej då!